När Jake Ryans så kallade stora filmtrilogi äntligen har kommit till ända så att säga, så ska jag recensera alla tre filmerna i Total Ignorance-serien. Total Ignorance 1, The Dirty Little Boy. Total Ignorance 2, The Myth of a Pervert. Och slutligen trean också, The Truth About the Bimbo. Ja. Jag kan inleda här med att säga som sådant att jag har en jävligt negativ åsikt om de här filmerna. Jag kommer aldrig någonsin beskåda dem igen. Fan, usch. Bajs. Skit. Herpes. Ja. Ni ser, jag får sjukdom bara jag tänker på det. Jag undrar vem fan som skrev manuset till de här filmerna. En apa med en laptop eller? Nej, hej, var det inte det? Då kanske det hade funkat lite bättre med apan! Filmerna är totalt värdelösa enligt mig. Jag fattar fan inte ett piss alltså. Man blir ilsken och besviken, det blir man. Ja. Alltså Jake Ryan, den så kallade tonårsstjärnan. Med sin satans blonda hjälmfrilla och sina tajta jävla läderjackor ser ju killen ut som en blandning mellan Luke Skywalker och Han Solo. På sämsta jävla tänkbara sätt. Jag fattar inte ett piss alltså. Det är tur att Custodian Production, filmbolaget bakom de här filmerna, har tagit beslut om att inte göra en fjärde film i serien. Hade de gjort det, hade det ju fan varit en jävla katastrof! Om jag förutspår saker och ting helt rätt här nu, så kommer Jake Ryans popularitet att dyka rätt ner i skithuset på grund av de här filmerna. Ja. Men detta, om det går den vägen, så är det inte någon besvikelse, för jag tycker Jake Ryan är dålig. Ja, jag vet att jag en gång gav högt betyg till hans dance-video. Men det var något av ett undantag. Ja. Fan. Som sagt, kommer jag aldrig någonsin att beskåda de här filmerna igen. Det vore ju slöseri med tid. Och med min syn att beskåda de filmerna igen. Så det tänker jag fan i helvete inte göra. Jävla skräp alltså.
Nästa gång så ska jag analysera CC Jones nya dance-video. Det ser jag fan inte fram emot det minsta! Ni ser, jag får sjukdom av blotta tanken! Fan, nu måste jag lugna ner nerverna genom att gå och se en... Nu måste jag fan lugna ner nerverna genom att gå och se en episod av den nya iCarly! Ja.